åka inte long game. Long gay? Ja, du hör fel. Är det kinesiskt namn? Long dying! Long dying! Gud, Marie. Så här sjöng Åsen så. Sinzai var jag, bing chilling. Du har faktiskt sett fel jävla arab. Dear sure. Alltså du, detta är ingen skillnad. Oh my god, min bakgrund ser min mobi. Min bakgrund ser min målskut. Va? Nej, jag spelar. Jag träffar killar som inte är så roliga att spela mot. Du vet hur det är. Vadå, är du gay? Nej. Du sa att du träffar killar du inte tycker är så roliga att köra. Okej, då fattar jag. Då fattar jag vad du menar. Åh, oh, fan, man missar. Han var ju skitbra på detta spelet. Jag kan inte ha min redemption. Someone's in my ass. Something's in my ass. Nej, vi kommer bli copyrightade, Mara. Du får lägga av. Du får lägga av nu. Oj. Let's show them who we are. Sluta nu, Gustav. Mara, ta lugn. Ja. Var det du som gjorde det? Vadå då? Ska jag göra det igen? Ja, tack. Det var skitnice, måste jag säga. Tjärn, vad ska du göra till henne? Jag ska sätta på lite nice musik här. Jag måste sätta på lite Great Fairy Fountain här. Du vet vad det är för något? Det borde du veta. Move it, move it! Lila, bara stå och snurra. Okej, vi ser spinbot, vill du? Ja, yeah, sure. Vi ser spinbot, vill du? Ingen har ju plockat upp bomben. Om du bara ligger här. Det är min redemption arc. Oh my god, Marie. Varför gjorde du det? Redemption arc.